När man kommer hem efter en arbetsvecka och det bara har liksom brötat på i 120 knyck, så finns det ju två mode som kan inträffa. Det ena är ju att man direkt bara i soffan, Netflix-serie, chipspåse. Det är gott alltså. Jag vet inte om det är så för er, men för mig är det så. Men ibland så kommer man hem kanske till sin fru eller till en god vän. Och så hittar man någon liten torr bullkant i skåpet. Och så bromsar livet in. Och så uppstår de där lugna, sköna samtalen. Det sker ju vid köksbordet. Det här rummet just nu är ett sånt köksbord. Vi försöker möblera lite olika i Smyna. Vi har tre gudstjänster på söndagar. Nästan varje söndag, det är bara att komma, antingen 11, 15 eller 19. Alldeles nyss här så hade vi fullt ös på våran takterrass, om det nu är det, lite oklart. Men det är ett platt tak som man kan vara på i alla fall. Vi grillade och trivdes. Ibland så bara trycker vi på här inne, gudstjänst mina 19, fullt ställ med musik. Och ja, det är inte varken soffa eller köksbord, utan mer som att klackarna slår i golvet och det är lite party. Men den här gudstjänsten handlar om närhet. Att stanna upp. Att vara brutalt ärlig. Jag har sett fram emot den här stunden, för den här dagen har inte varit så. Den har liksom varit... Den började redan 8-ish i morse då jag hämtade ananas hos grossisten. Vi skulle ju grilla. Och jag kände att det här blir en lång dag. Det blir en väldigt lång dag. Då händer detta, att det kommer en vit duva flygandes. Jag har tagit en bild på den faktiskt. Den kommer här alldeles strax. Den är ganska dålig bilden, men det är en vit duva. Precis där vid alla vagnar, du vet, som man kör ananas på. Och jag tänkte, det här är en hälsning från himlen. En vit duva, det är ju tecknet på den helige ande. Och vi kan skratta nu, men i morse var det mäktigt. Där kommer han och säger, den här dagen har jag koll på. Så började det. Och jag tror att anden inte är duva, hoppas jag, utan mer som Guds egen person utgiven till oss är närvarande i det här mötet. Den här predikan blir lite annorlunda. Mitt i predikan så får vi lyssna på en sång. Och det är egentligen i den sången som den här predikan väntar. För jag tänkte att jag skulle orka och våga vara så där ärlig som vi ibland behöver vara vid det där köksbordet med den torra bullkanten. Är ni med? Bra. Vi befinner oss i en serie som vi har valt att kalla Vi bygger. Det handlar inte så mycket om att vi bygger kyrka rent fysiskt, det gör vi. Men vi bygger församling, en gemenskap. Och vår definition av vår gemenskap, det är en internationell gemenskap som följer Jesus och förändrar eller förvandlar liv och samhälle. Den gemenskapen bygger vi. Vi har pratat om att vi bygger för ett par söndagar sedan något som är större än oss själva. Vi bygger inte för oss själva, utan vi bygger för den här världens skull. Förra veckan pratade Joel helt otroligt föredömligt. Alltså jag satt där och tänkte två saker. Det ena jag tänkte var att, åh, vad skönt med briljanta människor. Och det andra jag tänkte var, ska jag stå på den platsen nästa vecka? Hur ska det här gå? Nej, men underbart, gå in och lyssna på Vi bygger. Det som Jesus bygger. Och det här bygget kommer gå i mål att bli en församling som påverkar världen på grund av att Jesus har lovat det. Otroligt starkt. Den här dagen handlar om att vi bygger för alla generationer. Och jag tänkte vara så fräck att jag faktiskt ska försöka fokusera på en generation nu. Alldeles strax. Men innan jag gör det så vill jag säga någonting hur vi tänker i Smyna om just alla generationer. Vi tror inte på en församling som jobbar med generationsväxling. Alltså generationsväxling, det ordet är ju vackert och kanske har en bra intention på något sätt. Men det bygger ju på att det är några som har kämpat och dragit och sen lämnar över stafettpinnen till någon annan. Så att de där andra får springa medan de där första är nöjda. En växling handlar ju också om att några börjar ta en plats på bekostnad av några andra. Smyna kyrkan är ingen generationsväxlingsförsamling. Vi är en tillsammansförsamling. Inte en stafett där en springer, lämnar över till någon annan. Så att den springer, lämnar över till någon annan. Utan vi är ett lag.
Möjligtvis så rör sig människor lite olika fort. Både fysiskt men lite olika sätt att uttrycka sig på. Men vi är ett lag med ett mål. Och det är att människor ska få höra om Jesus Kristus. Så därför så tror vi på en flergenerationsförsamling. Och även i det här rummet, visserligen så är många av er i någon form av unga vuxna ålder. Men många andra befinner sig i en annan ålderskategori. Det är väldigt vackert. Och är det så att du nästan alltid går på Smyrna 19, gå på Smyrna 11 ibland. Så får du vara med och se och uppleva hur vi faktiskt är en församling för alla åldrar. Och vi tänker vara det för dig även när du blir gammal. Så häng på här nu. Men nu skulle jag vilja passa på att tala till dig som befinner dig i någon form av ung period av livet. Det är ju vi alla, höll jag på att säga. Och insåg att det står 1983 i min legitimation. Jag ska läsa ett bibelord. Häng på. Första Timotebrevet kapitel 4, vers 12. Låt ingen se ner på dig för att du är ung. Utan var en förebild för de troende i allt du säger och gör. I kärlek, tro och renhet. Jag skulle vilja använda den första delen av den här predikan till att prata om början. Och sedan efter sången ska jag prata om resten av det här bibelordet. Låt ingen se ner på dig. Och det gäller till dig som är ung, men det gäller också till dig som tänker jag är nog mitt i livet eller möjligtvis lite gammal. Låt ingen se ner på dig. Att se ner på någon, att tänka negativt om någon, det tror jag vi alla ibland tyvärr är bovar kring. Alltså vi är själva skyldiga till det där. Alltså vi ser någon, tittar på den och gör ganska snabbt en bedömning. Jaha, det här är en person som man förstår ganska direkt. Kanske har det lite klurigt, kanske är lite lurigt. Ibland ser man någon väldigt välklädd och ordningsam och man tänker, ordning på grejerna. Alltså vi är så snabba att okulärt döma människor utefter hur de ser ut. För länge sedan så jobbade jag i en skjortbutik som sålde skjortor i Stockholm. Och så kom det en gubbe liksom, han var helt diffus i rörelsemönstret liksom, och bara titta här och berätta om det här centrumet. Och jag tog honom inte på allvar. På grund av liksom hans sätt att vara så såg jag ner på honom. Sen så visade sig att han köpte de butikerna som låg runt omkring. Han hade liksom potential, kraft, målinriktning. Men hans det yttre liksom talade något annat. Det är lätt att döma varandra efter hur vi ser ut, hur vi klär oss. Jag är ju pastor och tycker att jag ändå ska ha ordning på mitt liv och så. Men ibland, vad ska jag på mig idag då? Kan man ha jeans? Kan man ha segel? Idag har jag är ledsen alltså, men idag har jag tänkt. Kan man i en blåsig, kall septemberdag ha seglarskor utan strumpor i? Vad kommer folk tycka och tänka? Det sitter jag liksom och tänker den här dagen, jag inte hinner tänka på det egentligen. Det är ju någonting i oss människor som är fullständigt hopplöst. Vi jämför oss hela tiden med andra människor. Och det är inte bara det att vi ser ner på andra eller ser upp till andra. Det är ju någon form av yttre jämförelse. Utom ibland så ser vi ner på oss själva. Man vaknar upp en morgon och det man borde känna egentligen, det är wow, härlig dag, seglarskor utan strumpor. Jag är en ganska bra människa. Kolla sig i spegeln, bra, det där ser bra ut. Det där möjligtvis, men är som helhet bra. Tack gode Gud för det här. Och vilken härlig dag, vilken härlig möjlighet. Mitt liv de kommande åren, men det är inte så det är för många av oss. Vi vaknar upp och så ser vi precis det som inte är rätt. Vi tänker dagen som kommer och det är som att det enda som kommer framför oss är precis det som kommer bli svårt. Har ni märkt att det finns människor runt omkring dig som har oproportionerligt stort inflytande över dig? Kanske är det lärare, kanske är det föräldrar, kanske är det kompisar som när just de säger saker eller tycker saker så är det som att det hugger jättedjupt.
är svårt att vara människa. Jag tror att det allra värsta är det när man på något sätt börjar sluta tro på sig själv. Alltså vi är inne på det här ganska delikata området självförtroende. Alltså, vad klarar du egentligen av? Nu kanske du är, liksom har ett gott mode idag. Det är någon som har likat dina bilder lite extra många gånger på Instagram och flowet är på något sätt närvarande. Men du och jag hamnar i situationer, hamnar i miljöer där det är som att helt plötsligt så är det någon som har ryckt bort självförtroendet från oss. Alltså vi kan i vissa sammanhang vara värsta världens centrum. Trygga, härliga, glada, inbjudande, öppna, kommunikativa. Och sen hamnar vi i andra sammanhang. Och då är det som att någon bara slitit ur allt självförtroende. Ibland händer ju det på kvällen när man lägger sig. Så när mörkret, pressen utifrån blir större än det egna inre drivet. Det här tror jag är ett fenomen i vår tid. Kanske större än någonsin. Varför? Jo, för att idag är det så mycket lättare att jämföra sig än tidigare. Alltså, i morse så pratade jag till en del av predikan till de som jag betraktade som äldre. Någonstans, när vi är 70-årsåldern. Hoppas någon är här i den åldern. Alltså, när de var unga. Alltså, det enda sättet att jämföra sig med någon, det var ju att gå ut och titta på folk. Det fanns ju knappt tv, alltså. Idag har vi en manik som vi kallar för mobil som är en jämförelsemaskin. Alltså hur många likes har jag fått på min bild? Och så kan man kolla kompisen som lägger ut en exakt likadan fötterna vid stranden bild. Dubbelt så många likes. Och det gör någonting med oss. Det gör någonting med oss för att när vi själv tar bilder så är det ju alltid i den snygga liksom modet lite snett uppifrån. Schysst blick, bra ljus. Men när man kollar sig själv i spegeln så är det ju den riktiga jag man ser. Och alla andra människor är ju den liksom tillrättagjorda jaget man ser. Betyg, karriärer. Också vad det är att vara kristen. Jag vet inte om du har tänkt på det, men när du är i kyrkan bland dina kristna vänner så finns det en chans att du är väldigt duktig på att framhäva liksom din fromma sida. Alltså, man vill gärna ge sken av, jag funderade på om man skulle göra det först, liksom, bara skicka ut, vet någon vad det står i Andra Mosebok 4:4? Och någon bara, ja! Och så upptäcker man hur någon liksom trivar i att kunna veta saker. Ibland är våran kyrka en jämförelseplats. Man har ganska snabbt placerat in sig själv i den religiösa skalan. Jo, men mest kristen, det är nog pastorn. Kanske inte han som står och pratar just där framme nu, men ja, pastorn. Och sen lovsångsteamet, och sen så de som är evangelister, de som har profetisk gåva. Och så hittar man sig själv någonstans på en ganska nedgående trappa. Och så tänker man att jo, men jag är ju inte som dem och jag är inte som den, men lite bättre än han är jag i alla fall, för han vet jag ju vad han gjorde igår kväll. Ja, men det är ju så vi är, ibland medvetet och ofta helt omedvetet. Vi till och med tävlar om och är avundsjuka mot varandra i kyrkan. Jag ska läsa ur en av mina favoritböcker i Bibeln. Gå hem och läs den om du vill få någonting att fundera kring, alltså. Predikaren heter den. Jag såg att all strävan, kapitel 4, vers 4. Jag såg att all strävan och all framgång bottnar i den enes avund mot den andra. Även detta är tomhet. Ett jagande efter vind. Jag tror att det går att leva ett tomt liv. Där jämförelsen och avundsjukan är en central del. Varför har det blivit så här?
Varför är det inte så att du varje morgon vaknar med en känsla och en inre röst som säger: come on, ta den här världen. Varför är det så att när du tittar på vilka studieval du har, så är det istället för känslan att yes, det här kommer jag klara, så är känslan mycket närmare: jag är nog inte en sån som klarar det här. Varför är det så att när du tänker kring relationer, ni vet, man längtar kanske någon av er efter en livslång relation, eller i alla fall börja få kramas och pussas lite. Och så direkt har man räknat ut sig själv, för att jag är ju inte så bra eller så snygg eller har de kvaliteterna som den. Det är som att det finns en röst, en inre röst som talar om för oss vad vi är värda och inte värda. Och det är som att den här världens röst till slut låter högre än vår egen röst. Vad gör man när man upptäcker att självförtroendet inte alls är så starkt som man trodde och tänkt? Vad gör man när världens röster, kanske människors röster eller den egna rösten, är bättre på att säga: nej, jag klarar nog inte det här? Vad gör man? You say you're me.
Det går att börja lyssna till en annan röst. En annan röst som säger något annat. Som inte talar prestation eller jämförelse in i ditt liv. Utan kärlek. Det kan vara så att du är här och inte är kristen. Då kan du för första gången få vara med och uppleva hur ditt liksom livsmål och mening från att ha hängt på dig själv och dina axlar börjar ikväll hänga, vara beroende av, bäras, byggas av någon annan, nämligen Jesus Kristus. Det är själva stjärnan och kärnan i Jesus tro, i tron Jesus. Det är för att han blev människa av kärlek till just dig och mig som vi inte behöver bära själva. Och du som har varit kristen kanske något år eller är det länge, risken finns att du har glömt varför du behöver Jesus. Varför du är en kristen. Jag inte är det för att du i en jämförelse med andra människor lyckas placera dig tillräckligt högt för att räknas som en av de fromma. Nej, det var ju för att du inte räckte till som du behöver Jesus. När livet på något sätt är byggt av röster från en själv och andra. När det är det man vaknar upp till eller det är det man på något sätt är klädd i. Så finns det ett alternativ. Jag ska läsa ur Galaterbrevet kapitel 3, vers 26-28. Ett svårt bibelord men som rymmer en oerhörd sanning och hemlighet. Alla är ni, nämligen genom tron, Guds söner eller barn eller döttrar i Kristus Jesus. Är ni döpta in i Kristus har ni också iklätt er Kristus. Nu är ingen längre jude eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Alla är ni ett i Kristus. Det här är ett oerhört bibelord. Det säger att vi genom tron blir Guds barn. Inte genom prestation eller livsval eller vad det nu må vara. Utan genom att ta emot nåden blir vi Guds barn. Och det säger att vi blir ett. Ett församlingsbygge är inget bygge av jämförelse. Vi måste sluta jämföra oss själva med andra. Vi måste sluta se ner på andra, både innanför de här kyrkans portar och utanför kyrkans dörrar. Vi måste sluta se ner på oss själva. Det Kristus vill bygga, det han vill kläda dig i, istället för att du på morgonen funderar på kan jag ha utan strumpor i skorna, så vill han liksom ge dig ett annat plagg, nämligen hans egen ande. Hans egen person. Jag ska läsa ett bibelord som jag har läst många gånger idag. Det är Apostlagärningarna 2, 16-18. Det är ett bibelord som hämtar kraft ifrån Gamla testamentets profet Joel. Och som sedan talar om församlingen. Om just den tid som vi lever i nu. Nej, detta är vad som har sagts genom profeten Joel. Det ska ske i de sista dagarna, säger Gud, att jag utgjuter min ande över alla människor. Era söner och döttrar ska profetera. Era unga män ska se syner och era gamla män har drömmar. Jag över mina tjänare och tjänarinnor ska jag i de dagarna utgjuta min ande. Och de ska profetera. Det är ett löfte som handlar om den tiden vi lever i nu. Det är en tid efter Jesu uppståndelse och en tid före att Jesus ska komma tillbaka i all prakt och med makt och ställa allt i ordning. Bibeln talar om att vi befinner oss i den andens tid då Gud bygger sin församling genom anden och att han ger av sig själv till var och en som tror. Och det här bibelordet säger att er unga och gamla män och kvinnor ska få profetera. Har du hört det ordet förr?
Vad tänker du när jag säger att profetera? Det betyder att höra Guds röst och sedan tala Guds röst. Bekymret är att vi ibland i kyrkan och ibland i vår egen enfald gjort bort oss på det här området. För vi tror ibland och tänker att det är några få som har fått förmågan att profetera. Några få som har fått förmågan att höra Guds röst. Det kanske är de som vi tänker är väldigt superkristna. Eller kanske är det de som är väldigt supernaiva och som tror att Gud kan tala rätt till dem. Det här bibelordet säger att alla ska få ta del av anden och kunna höra Guds röst. Och jag tror att det här är otroligt viktigt. För om vi tänker att det är några få, kanske pastorn, evangelisten och den som kallas för profet, är de som bäst och kan höra Guds röst. Då är det som att vi lämnar hela planhalvan, det där laget vi skulle vara, tom. För att några få verkar vara stjärnor. Men det är inte sant, det är lögn. Och det är också livsfarligt, för det spelar ingen roll om vi så skulle ha Zlatan på fotbollsplanen. Men om de andra 10 tänker det är Zlatan som ska göra jobbet, så kommer laget förlora om och om och om och om igen. Hur hör man Guds röst? Hur talar man Guds röst? Jag skulle vilja säga några grejer om det. För jag tror att det är viktigt att du tar över det här igen. Att du tar det till ditt liv och inte tänker, jo men det är dem, det är den, det är några få. Utan det här bibelordet säger att alla, det är ett ganska stort ord, det innefattar ju alla, kan höra och tala Guds röst. Dels tror jag att du ska vara väldigt ödmjuk. Otroligt ödmjuk. För det är svårt att urskilja vad som är Guds röst i ditt huvud. Och vad som är din röst i ditt huvud. Och vad som är samhällets röst in i ditt huvud. Eller vad som är, det finns många röster här inne. När vi talar om att höra Guds röst så talar vi inte om att höra rent liksom, att det kommer som ljudvågor som rör sig från en högtalare in. Det är inte de hörselmekanismerna som är igång. I alla fall inte för några som jag känner eller har stött på. Möjligtvis så händer det att man i Bibelns tid hörde rent fysiskt, och kanske händer det nu. Men alla de som jag känner som tänker att vi hör Guds röst, så är det någon av alla de här rösterna inne i huvudet som blir lite tydligare, lite mer högljudda. Och man anar att nu är det Gud som är i görningen, han vill säga någonting. Men i och med att det finns många andra röster så krävs det en stor portion ödmjukhet. Så jag tycker aldrig vi ska säga, så här har Gud sagt till mig. Jag säger inte det för att jag inte tror att Gud kan tala. Hela min pastors tjänst bygger på att Gud faktiskt kan tala och säga någonting. Hela det här liksom delen av predikan bygger på att jag tror att människor i din närhet behöver höra Gud tala. Så jag är övertygad om att Gud kan tala. Men när du säger Gud har sagt, så tror jag inte att du öppnar människors dörrar. Utan med din självsäkerhet så stänger man. Man kanske stänger utav försiktighet. Man kanske stänger för att om du har sagt att Gud har sagt, då blir det väldigt svårt för en annan människa att själv tänka och reflektera kring det. Eller hur? För tänk om man kommer fram till något annat. Gud har ju sagt. Jag tror att vi genom att vara tydliga, även om vi är liksom välvilliga, faktiskt stänger mer än vi öppnar. Så var ödmjuk, dels för att det faktiskt är svårt att höra Guds röst bland alla andra röster. Men dels för att det också är svårt att ta det som du säger till sig och verkligen pröva det om du är allt för tvärsäker. Men när vi har haft den inledningen på att vi ska vara ödmjuka, så börja lyssna efter Guds röst in i ditt liv. Det är inte bara några få. Han vill tala till dig. Söner och döttrar, tjänare och tjänarinnor, unga och gamla. Han vill tala till dig. Det finns ett knep. Jag har inte hittat på det själv tyvärr. Det är att läsa Bibeln. Att lära känna Bibeln som det Guds ordet det är. För i Bibeln så talar Gud med tydlighet.
Det är en bok som har hållit i snart 2000 år och kommer hålla i all evighet. Och om du lyssnar och läser mycket till det som är Bibelns undervisning så kommer ditt liv liksom börja läcka ur det som Gud vill tala. Och det är också viktigt för att om du upplever att Gud säger någonting så kan du behöva liksom som ett facit. Kan det verkligen stämma att Gud vill säga det här? Då behöver du vara väl bevandrad i hur Gud målar upp världen, vilken tid vi befinner oss i, hur anden agerar. Du behöver kunna och lära känna din historia, din nutid och din framtid. Och Bibeln ger oss en bild av det. Men börja lyssna till Guds röst. För du behöver den klädnaden över ditt liv. Nu ska jag alldeles strax be. Och så ska vi dela nattvarden tillsammans. Nattvarden är ett tillfälle att ta emot Jesus in i våra liv. Och efter nattvarden så, eller under tiden vi firar nattvard så kommer man kunna gå till förbön. Det är väldigt enkelt, det är en människa som lägger handen på din axel och ber för dig. Jag tror att några kämpar med just självförtroende. Eller vadå jag tror? Jag vet att några kämpar med självförtroende. Inte för att jag är någon form av superprofet utan för att jag är ganska rationell och inser att vi är människor. Du kan få en medkämpe när det kommer till ditt självförtroende. Du kan få någon som hjälper dig att sluta jämföra dig så mycket. Du kan få en möjlighet att klä dig i andra sorters kläder som gör att du kan tackla livet och framtiden på ett mer kraftfullt sätt. Gå till en förebedjare. Du kan också få vara med om något annat. Vi kan be för dig som inte är kristen än, eller vad det nu må vara. Kanske är det någon vän i din omgivning du vill att vi ska be för. Sluta jämföra dig. Börja lyssna till Guds röst över ditt liv. Mer än du lyssnar till alla andra röster. Nu ber vi. Tack Jesus för orden om att vi inte ska se ner på oss själva. Antingen eller varken av någon annan eller av oss själva. Tack för ordet som säger att vi kan få en annan sorts röst in i våra liv. En annan klädnad. Jesus, hjälp oss vinna den här kampen. Och kanske kan du ersätta vårt självförtroende med ett Guds förtroende som aldrig vacklar. I Jesu namn. Amen.